Maraton? Nej, tack. Nu finns det löprundor för dig som vägrar att springa ett jättelångt lopp i sommar. Falukorven, pretzen, falafeln och carbonara. Fyra motionsrundor som passar dig och din livsstil. Älskar du husmanskost? Då är falukorven någonting för dig. Eller varför inte carbonaran? För dig med dåligt lokalsinne. Testa falafeln, din typ av cirkelträning. För alla Lidlers, spring pretzen. Pausvila ingår. Är du en nostalgiker? Spring rundorna baklänges. Testa Lidl-löpet redan idag. Ingen föranmälan krävs.